Riksbankens direktion låter reporäntan vara oförändrad på minus 0,5% men utökar köpen av statsobligationer med 30 miljarder kronor under första halvåret 2017. Vad ligger bakom det här beslutet? Ja, konjunkturen i Sverige är stark och arbetslösheten faller och samtidigt är inflationen på väg upp. Men samtidigt så är det så att inflationsuppgången är osäker och av det skälet så behöver vi fortsättningsvis föra en mycket expansiv penningpolitik. Vilka risker finns det som kan påverka inflationsuppgången? Ja, inflationsuppgången på sistone har kommit in lite lägre än vad vi har väntat oss. Och en risk då, det är frågeställningen hur snabbt kommer inflationen att stiga mot vårt inflationsmål på 2%. Ytterligare en risk som finns, det är växelkursens utveckling. Därför att idag har vi ett läge där å ena sidan den europeiska centralbanken fortsätter med sina stora köp av statspapper. De håller en låg ränta. Å andra sidan så är det så att Federal Reserve har höjt räntan och kommer att fortsätta att höja räntan. I den världen då är det viktigt att kronan och växelkursen hålls på en sån nivå så att kronan inte stärks för snabbt. Då är det angeläget att det går ganska långsamt och det är naturligtvis också då en risk. Reporäntan har varit negativ i snart 2 år. När bedömer ni att reporäntan kommer att börja höjas? Den bedömning vi gör i dagsläget det är att inflationstakten är uppe kring eller på 2% under loppet av 2018. Och så vitt vi kan se i dagsläget då är det också dags att börja höja räntan. Så här inför årsskiftet, vad önskar du dig som riksbankschef inför det nya året? Ja, det har varit ett intensivt år med många olika både ekonomiska och politiskt viktiga händelser. Och många av de händelserna har också påverkat penningpolitiken på ett eller annat sätt. Den önskan jag har det är att under 2017 så fortsätter inflationen uppåt på ett sådant sätt så att vi når vårt inflationsmål på 2%. Samtidigt så är det så att vi har stora bekymmer på den svenska bostadsmarknaden. Man behöver vidta en lång rad olika åtgärder för att lösa problemen som vi har på bostadsmarknaden. Utan det så kan vi få en allmänt sett dålig ekonomisk utveckling. Så jag har också en stark önskan att man tar sig an de frågeställningarna som finns där så att vi inte får stora problem längre fram. Låt mig också avslutningsvis önska alla god jul och ett gott nytt år.